Ja, hej och välkommen till Vaktblanders YouTube-kanal. Idag är det några nya projekt på gång. Men ja, innan jag börjar med det där så vill jag passa på att tacka för de Swish-bidrag som kommer in. Det känns verkligen roligt. Hur som helst ska vi nu börja med något nytt. Nu släpper vi de där vindturbinerna ett tag. Vi ritar lite får vi se vad det blir för någonting här. Jo, det här tänkte jag skulle handla inom det här området smide. För jag är ju inte någon väldigt gubbe att slå med en hammare när man sitter i rullstol. Man får liksom ingen kraft om man vinglar och far åt alla håll. Så därför tycker jag att vi ska bygga en sån här powerhammer. En sån här accenterhammare. Inte den där ni såg på julkalendern, för den slår ju han håller på att spräcka golvet här inne. Vi ska ha en liten mindre variant som slår i alla fall betydligt hårdare än vad jag, och han blir aldrig trött i armen heller. Så jag börjar med en sån här. Jag hittade en liten rund platta här som jag har gjort ett hål i här. Och den är 150 i diameter. Det är 25 mm hål. Och så är det väl det 20 mm det där lilla hålet här. Och det är ju ett, ja, han ser helt enkelt ut så här. Och jag har svarvat en tapp där och satt i det där hålet. Och den är svetsad på baksidan. Sen kommer nästa detalj. Det här blir ju som en excenter, för den där ska ju snurra. Och här sätter vi på, nu är det lagerbockar igen. Det är väldigt bra med lagerbockar. På den där lagerbocken så har jag satt på ett plattjärn här med 2 öron ner. Och i dem har jag gjort utav fyrkantrör. Ungefär någonting sånt här. Och så sitter en bult i det. Och så ska vi ha lika på den här sidan. Och det är bulthål även där. Och här emellan är det dit svetsat ett par tappar. Och här sitter en fjäder. Och den ser ut så här. Så man kan ta i och klämma ihop den där. De har jag redan börjat göra. Sen ska vi ha här en stång. I det här fallet är det diameter 40. Och den där är så lång som 400 mm lång. Och på den ska jag, nu har jag gjort ett litet plan här uppe. Sån här plan där uppe. Och sen ska jag sätta dit ett par runda pluppar här med hål i. Som ser ut så här. En på var sida där. Och därifrån ska det gå, det blir ett plattjärn så här med hål. Och det blir plattjärn ut så där med hål. Och då blir det liksom ett på varje sida. Ett på framsidan och ja, 2 där och 2 där. Och axeln han ser ut så här.
Och på den då ska jag sätta på ett öra här. På var sida. 2 sådana här. Så långt har jag kommit nu. Så nu ska jag börja att göra de där fästena så man får ihop den där. För då är det ju som så här att när den här snurrar så kommer hela den där åka upp och ner. Och den här, han följer ju med, han är ju ledad där på lagerbocken naturligtvis. Och här, utanpå här, ska vi ha, han ska ju gå i ett rör här. Så den där, han åker ju runt på det här viset. Men i och med de här lederna så kommer den där bara åka rakt upp och ner så här. Och här då ska vi ju ställa någonting som vi ska ha och smida på. Och alltihop, bakom alltihop det här, ungefär som jag har tänkt, där kommer det att vara ett, eller om jag ritar det bredvid, det är ett fyrkantsrör här bakom. Jag tror det är typ 100 gånger 100 om jag ritar det så här. Ja. Ett fyrkantsrör. Och det sitter fast på en plåt. Ja, det blir väl någon 10-12 mm plåt med lite så här förstärkningar på sidorna och så. Och här, det där röret som går utanpå axeln, det ska ju vara lite passning i det där. Men det här får man ju smörja. Så det kommer att sitta på en arm en bit ut här så. Här kommer det där röret någonstans att sitta då. Och sen blir det ju en lagrad axel som den här ska sitta på här uppe någonstans. Så det blir 2 lagerbockar till här uppe på då. Och sen det där hjulet sitter här uppe någonstans. På en axel och bakom där i andra änden på axeln. Hjulet sitter vid en sida här. Och på andra änden blir det ju en remskiva. Så det blir ju att sitta en motor här. En sån här buskmotor som jag tog hem häromdagen. Ja, det finns 3 stycken nu. Så de är på 0,5 kilowatt. Och de räcker bra till den där. För det blir en 63 diameters remskiva där uppe. Och här uppe blir det en 200. Så, och motorn gör bara 900 varv så det är i princip 2-3 slag i minuten. Eller i sekunden kommer man att knacka. Så den där ska ju hängas på här och stången ska ner genom det där hålet. Och här blir det ju någon form av städ med lite, det ska man ju ha lite olika detaljer och sätta fast här nere då. Och stången går här igenom. Så är det tänkt. Och då, nu bygger jag ihop alltihop det här först så jag ser hur högt det blir. Så jag vet hur långt röret ska bli. Och den här är inte tänkt att han ska stå på golvet. Utan under den här ska jag göra en träkubbe. Bestående av stående plank. Och sen får man ju sätta något band runt om här nere då. Och något, som ni har sett, de kanske har under gamla smidesstäder och så här. Alltså det blir liksom, så den här sitter ju fast i trä där. Så slipper det dunka rakt i golvet. För det blir lite mjukare när det är ändträ under där. Men det räcker nog till för att smälla på. Och jag ska ju som sagt inte smida några grävskopständer utan det är ju små grejer. Små handtag och kråkar och lite sånt där småroligt. Så är det tänkt. Så nu ska jag svetsa på dem här. Jag ska svetsa ihop dem här. Och tillverka 4 sådana där plattjärn. Så får man spänna ihop och sätta ihop det här för att se hur långt det blir. För när man då skjuter upp den här fjädern håller ju isär de här armarna. Och det är klart att om jag hänger den här i motor eller i axeln där uppe
Och alltihop hänger. Och den här stången, jag vet inte vad, han kan väl väga 3, 4, 5 kilo kanske. Och det är klart att han blir att hänga ner så här. Men just när han snurrar så kommer det att bli... Fjärden håller ju ut den där... Alltså de kan ju liksom inte slå ihop helt. Och stången rasar rakt ner. Utan han kommer att sitta på den. Så det där är ju lite... Eventuellt, jag fick ju lite för grann fjäder först. Så jag har beställt en starkare. Så den här som sitter i nu är betydligt hårdare. Och det beställer man på Lesjöfors. Det kommer på ett par dagar. Han kostar 150 kronor tror jag. Och det är den här som vi har här. Det är 4 mm tråd och 150 lång. Och han är 25 mm i diameter invändigt. Men det där kan man få experimentera lite. För i och med att den här snurrar så, och fjärden är med och de här lederna. Så blir det liksom inte som man bara släpper ner den här stången. Utan det kommer att bli en snärt på. Så han slår till betydligt mer än bara vikten. Så om man släpper han bara med vikt, sin egen vikt. Utan det blir just den där snärten. Som gör att det blir lite fart i slaget. Men vi fortsätter väl att svetsa ihop den där får vi se, och göra ett par plattor. Jo, jag tänkte visa nu, om man tittar på det här så är det så, jag har ju bara hål genom fyrkantsröret, men det går inte bara i det här tunna godset. Utan jag har stoppat in en massiv klump här och svetsat fast. Så det är liksom, det är fullt med material hela vägen. Annars kommer det där hålet att bli ovalt på 20 minuter. Så det är liksom ordentligt anligt. Och här ska det bli 4 sådana här plattjärn då. Det blir ju ett på varje sida och lika på den där sidan. Och då brukar jag svetsa ihop dem så här. Och så borrar man igenom allihopa. Och sen börjar man att slipa av dem så de ska ju rundas av i ändan och så. För då blir de ju identiskt lika och exakt lika långt mellan hålen. För då blir det 2 på den där sidan och 2 på den där sidan. Som går ut till den här. Som jag har svetsat fast nu. Och det där håller blir. Så här emellan ska de där sitta. Ett på var sida. Så jag ska ta och borra dem här och slipa till dem så de blir fina. Ja, så där blir det att se ut. Nu är det liksom lite spänst i den här. För oavsett om man skjuter på eller drar så trycks ju den här fjädern ihop. Och det är ju det som ger de här snärtarna när han snurrar. Men vi får väl se hur det snärtar. Men det var ju det här jag ville ha reda på så jag kan sätta ihop alltihopa med hjulet här. Så jag ser ju högt alltihop i. För jag ska ju kapa till ett fyrkantsrör som räcker till på längden. Så jag vill ha något hum om hur långt det blir då. Och då får man tänka att man ska ha plats med lagerbockar här uppe. För den där axeln som den här snurrar på. Och ja, motorn blir väl på sidan så han... Och så måste vi ju ner en bit under änden här. Plus lite med slag och så vidare. Men, ja. Och den färdiga, det vill ju jag ha ungefär i eran knähöjd. Om man tänker så. För den som står. Då blir det lagom höjd för mig när jag sitter. Jag har kapat till ett fyrkantsrör nu som blir själva ryggraden i den här. Som allting ska sitta på. Och sen en plåt som 10 mm plåt. Där vi ska sätta fast de här. Och den här plåten blir att sitta på uppe på i änden i toppen på fyrkantsröret. Och här ska då axeln gå igenom där den här blir att sitta i ena ändan och så blir det en remskiva på den där sidan. Då kan vi liksom hänga upp alltihopa det där. Så jag har märkt på här för håla så det passar med lagerbockan. Men sen, ibland blir det så mycket när man ska
borra. Det är ju ett borrande, det ska borras här och borras där. Så ibland då brukar jag göra på det här viset. Ja, och du ser, då ramlar de ur. Då ramlar det där pluggarna ur, så passar det. Man sparar ju in lite tid på det där viset. Så nu kan man bulta fast dem där. Eller ja, det gör jag sen. Men jag ska svetsa fast det här på toppen på fyrkantsröret först. Och sen ska vi tillverka en axel som då kan man liksom hänga på den där apparaten, så ser vi lite hur det ser ut. Ja, nu om man inte förstod mina kladdiga ritningar så är det så här det är tänkt i alla fall. Nu har jag har svetsat på den här topplåten på fyrkantsröret där och skruvat dit lagerbockarna. Och det här är det ju, det ska ju vara kilspår här, men den här axeln kommer ju att snurra. Så här kommer det att sitta en remskiva. Och jag tror den blir, jag sa 200 ritar, jag tror den är 250 eller 300. Men den ska ju anpassas till varvet då. Och så kommer det att bli en motor här på sidan som är liksom ledbar. Så du kan dra ner den, då spänns remmen så den här börjar, motorn snurra hela tiden och sen smyger man ner så det börjar på att driva det här. Och det här kommer då att snurra runt. Nu slirar det på axeln, så men om vi gör så här så kommer ju den där att gå runt så här. Och då har vi ju, här ska det ju ut en bit och sen här kring blir det ju en styrning som håller i. Och ni ser, han är ju, fjärden, han är ju för lätt så han orkar inte klämma ihop fjärden, och det ska han inte göra heller. Så just när han slår till så kommer han längre ner. Men det är ju just de där snärtarna. Men ja. Och sen eventuellt så måste vi sätta på lite vikt på den här andra sidan, för det blir ju sån obalans i det här när alltihop hänger här, så man kan ju åtminstone vi kan skruva på någonting på den här halvan. För ja, skulle det vara helt riktigt då skulle den här liksom kunna stanna här på klockan 9 utan att han åker ner. Men då måste vi ha ganska tungt, men ja, lite ska vi i alla fall fördela om vikten. Så den här han blir ju som sagt åka runt, men den här blir ju bara rakt upp och ner i den här hylsan då. Och nu bygger jag ut så det kommer ju en bit ifrån här då. Och sen blir det en hel plåt där nere på botten som ska stå, alltihopa ska stå på en träkubbe då, men och så han kommer väl upp ungefär som jag sa i knähöjd någonstans. En halv meter någonting ifrån golvet. Så blir det lagom. Men nu ska jag fixa lite kilspår och greja lite, och sen får jag väl börja med den här styrningen för kolvstången här. Och motorfäste och det där. Men det här var väl vad som blev i det här avsnittet. Vi fortsätter väl i nästa. Och de som vill följa med och i fortsättningen, de klickar ju där nere så kommer det notis om nya filmer. Så annars så ni får ha det bra, så hörs vi. Hej!